Och ena en gång kan jag säga välkommen till programmet och till Guds ord och inspiration från den helige ånd och ordet. Så Jesus, jag bara ber på nytt att du kommer med din inspiration över mig och din salvelse till att tala om ordet ditt på rätt sätt i enlighet med ditt ord och med ord du fyller min mun med. Helige ånd, jag är så beroende av dig. Tack för att du bor hos mig och du vill hjälpa mig. Amen. Jag har ett litet knepigt ord som har kommit till mig idag också. Ett litet ord som inte är så alltid så trevligt att tänka på. Som kan dyka upp. Och jag måste tala om det för jag känner en helig ånd minna mig om det. Det är egen rättfärdighet. Vi kommer väl inte utanom det någon av oss att det har pint oss någon gånger. Att vi syns vi har varit så rättfärdiga och så rätte och kloka och vi har gjort allt vi syns var så bra. Och likväl så fungerade det inte bra och det blev inte bra. Det är ju alltid det vi många gånger träcker fram när vi snackar med någon så jag syns jag gjorde allting rätt och det vi prövar att rättfärdiggöra oss själv. Det är inte något trevligt. Och vara den sitsen att man inte blir hört och man inte blir förstått och en menar så absolut själv att man har gjort en hel massa bra. Men Guds ord talar oss om detta, att vi ska inte vara egenrättfärdiga. Det står till och med om det att vi ska söka vår nästes bästa. Om någon hatar oss eller gör snackar felaktigt om oss så ska vi till och med be för det och välsigna det, står det. Och det är inte så lätt. Det kan bli lite kampfullt någon gånger. Vi har lätt för att bara säga nej, de där de vill inte jag mer med att göra. De har skuffat mig så mycket att de bara, jag kutter det ut. Jag har sagt det många gånger och det har varit fel. Gud har måttat ta ett tur med mig och sagt att du ska välsigna dig. Du ska be för dig. Du ska visa dem kärlighet. Inte på grund av felen de gjorde, men på grund av att jag ska göra det som är rätt i Guds ögon. Det är inte så lätt, och kanske inte lätt om det är i familjen eller någon du känner nära dig och som plötsligt du upplever en stor skuffelse ifrån. Då har vi väldigt lätt för att finna på alla de gångerna vi har gjort det så präktigt och bra. Och visst har vi väl kanske många gånger gjort det också, vi ska inte se bort ifrån att vi har gjort väldigt mycket gott, för det gör vi väl, vi gör så gott vi kan. Och Gud kräver ju inte mer än det, så det är sant nog det. Men det är viktigt att vi inte gör oss rättfärdiga i egna ögon. För det är bara en som är fullkommen rättfärdig, vet du. Det är därför också han vill iklä oss sin rättfärdighet. Det är förstås viktigt detta som står i Efeserna, vet du, och i kapitel 6 där, att vi måste ta på oss Guds fulla rustning. Där står det att vi ska ta på oss hans brynje, eller brystpanser som det också sägs. Som är Guds rättfärdighet, inte vår egen. Och det är det som är härligt då, vet du. När vi får hans rättfärdighet över oss och iklädd oss så blir vi klar och rätt för himlen också. Vi blir gjort färdig rätt och rättfärdig gjort. Vi har en annan framtoning då. Då visar vi kärlighet som Jesus gjorde hela tiden. Aldrig nästan på grund av. Och vi ser också att han säger ju själv att han döde för det mesta av oss som lever, ikke sant? Och för oss för vi hade kommit till livet. Han var ju för oss.
han døde også for oss som lever i dag. Før vi noen gang hadde tenkt på Gud, så hadde han klarert veien for oss. Nei, jeg vil ikke si så mye mer om dette med å være egenrettferdig og sånn, for det er negativt. Men jeg ville snakke om å få lov å ikle seg Guds fulle rustning, for det er veldig positivt. Det står også at vi skal ha en hjelm på hodet, som det står om, som kalles for frelsens hjelm, eller frelsningens hjelm. Og det tror jeg er veldig viktig, for denne frelseshjelmen som Gud vil kle på oss, den vil beskytte vårt sinn. Det er jo der i sinnet vårt ligger jo i hodet. Og dette brystpanseret, eller denne brynja, den beskytter hjertet vårt. Det er som Jesus skal være, så det ikke kommer noe feil til der. Og denne hjelmen som det var pekt på da, så var det jo snakk om de romerske hjelmene som hadde lange lepper ned på sidene, kan du si på en måte, som beskyttet ørene. Jeg tror det er viktig for oss at vi beskytter våre ører ifra alt pys ifra djevelen, eller alt skrål og skrik ifra djevelen, som vi kommer og narre oss og lure oss med. Så vårt sinn og vårt hode blir bevart ifra urenhet og feilaktigheter som vil også snike seg inn den veien. Det står til og med at vi skal ha på oss et belte eller et skjerp. Vi skal ikke ha hva som helst slags belte på oss. Vi skal ha sannhetens belte, står det. Som er ærlighet, altså. Å leve rett og leve i lyset med livet vårt. Sannheten står jo for det, å leve sant, leve rett og være i lyset med livet vårt, så det ikke oppstår feil. Og det er viktig at vi spenner det på oss, og at vi blir ikledd sannhet. Det står også noen ting om at vi skal ha noen sko på bena også, eller ha noen kjenger, som noen kan si, eller støvler for den saks skyld. Eller sko. Og de har rett og slett kalt for villighet, eller lydighetssko. Villighetssko. Og hva vil det si? Hvorfor det? At de skal være på bena? Jo, det er jo for at det er dem vi flytter oss med. Vi flytter oss jo med beina. Og det er viktig da, vet du, at vi flytter oss dit som Gud vil ha oss. At ikke vi springer våre egne veier. At vi ikke stopper opp heller og blir stående setter. Men vi går til sammens med Jesus. Når han sier, eller åpner en dør, at vi får frimodighet og styrke også til å gå inn gjennom den. Og gjøre Guds vilje. Vi har også dette her med et underbart fint skjold. Et vern, altså. Et skjold er jo noe vi verner oss bak, som vi har fått i venstre hånden. Helt underbart med et skjold å beskytte oss med. Det står til og med om det i Gamle Testamentet at de smurte skjoldet med olje. For at pilene, de brennende pilene skulle slokke, og at de skulle skvette at alle hold og kanter. Og sånn er det med oss også. Vi trenger et skjold som beskytter oss ifra all ondskapen, ifra alle negative påhopp og fra djevelens piler. Men nå kommer jeg fram til det siste og det største av alt, at vi må ha sverdet som er, vi sier Guds ord, er jo et sverd, vet du. Og vi leser det og vi gleder oss over det. Og jeg gleder meg ikke minst over det som står i Åpenbaringen 19, som det står at Jesus, eller Gud, er ved selv navn ordet. Og da opplever jeg det, at da er det egentlig han vi holder i hånden. Det er han som er ordet, og det er sverdet, og det er det vi holder i hånden. Og han vil ikke slippe oss eller overgi oss. Og da er vi sterke. Så far, jeg priser deg for seeren i dag. Velsign de, la de ta med seg disse ordene ut i hverdagen, eller ut i kvelden og natten. Og la de glede seg over at de får være dine. Jeg ber om det i Jesu navn, og la de hver dag få ta på oss denne underbare våpenrustningen. I Jesu navn. Vær velsignet. Ha det godt.